kan vi säga det att Camurus har ju haft nu 10 år av väldigt positiv utveckling. Börsnoteringen av bolaget kommer ge oss nya möjligheter vad gäller finansiering. Vi ser fram emot en fantastisk utveckling under det kommande år här. 5, 4, 3, 2, 1. Ja, det känns fantastiskt idag efter den här månaderna utav intensivt farande och diskuterande med investorer och utvecklingen av bolaget, så känns det otroligt.